prisvärda motorsportprodukter från mlimits.se. Idag ska vi testa 7-tums LED-lampor. De är på 60 watt styck. De här har linser framför LEDen för att styra spridningen av ljuset. De här på längst upp på sidan har 4 stycken i mitten som går långt. Och så de här som ser lite randiga ut som är runt omkring. De sprider ljuset så det blir ett brett ljus. Mittenljuset har enbart de som går långt. Och den där likadant, den har både och. Här syns det tydligt att de som är runt omkring, att de är annorlunda gjorda, de linserna, för att få ljuset att sprida bättre. Om vi kollar mot kartongen nu så kommer vi också få se hur ljusbilden kommer att bli. Vi får en stark punkt i mitten. Det är lampan som sitter i mitten, den som bara lyser långt. Sen de andra två lamporna är lite isärflyttade eller isärvridna, vilket gör att det blir en bred ljusbild. Och sen ut på mot kartongens bägge sidor så kommer det även att lysa upp i dikeskanten. Ja, då har vi riggat upp här ute i skogen för att testa de här lamporna då. Den här gången sitter de inte på bilen, men vi ställer dem framför bilen i alla fall. Som vanligt så är det Nissan Navara vi jämför emot. Nu tänder vi Nissans helljus. Sikten vart lite längre. Då går vi på extra ljusna. Det är LED-lampor, tänds direkt. Som ni ser längst bort på vägen så ser man lite containrar och grejer. Det gör man inte när man släcker ner. Ljuset har varit förvånansvärt brett. Funkar riktigt bra att åka med.